Det är också lite moln som ligger här ganska hög, på ganska hög nivå idag, så det kan vara lite turbulent här lite stund framåt. Så vi rekommenderar att ni sitter ner med säkerhetsbältena fastspänt. Vädret i Malmöområdet är ganska fint, den är typ på 16 grader och lite växlande molnighet just nu. Hoppas att ni har kommit väl till detta bord, så återkommer jag lite längre fram under skyn. Thank you.